Den här rabatten mitt i gräsmattan, den fanns här för 30 år sedan när vi flyttade hit. Det var en massa fina blommor i den som vi kunde glädjas åt. En del blev risiga med åren. Men det värsta var väl kanske att gräset växte in i rabatten och tog över. Så den var inte så rolig nu på slutet. Så nu kom nu de här coronatiderna och Solveig kunde ta ledigt lite. Och då började hon på flytta bort alla växter hon ville spara. Satte dem på ett annat ställe så länge. Så började hon gräva runt här. Ta bort gräset. Och jag lovade att jag skulle fortsätta med det. Så jag gräver bort gräset bit för bit från rabatten. Och så slår jag bort jorden så här. Jorden vill man ju ha kvar. Den har vi nytta av. Men det är ju gräset och dess rötter som vi vill ha bort. För att det som ska vara här ska kunna frodas bästa sätt. Det är en svår avvägning. Hur mycket jord ska man slå av? Hur mycket är värt att slå av? Oj. Nu gick larmet i brandstationen. Kanske en trafikolycka på E4. Det är väl oftast det. Eller också brinner det någonstans. Gode Gud, stackars människor. Herre, förbarma dig över dem som har råkat illa ut på något sätt nu. Förbarma dig och hjälp dem som kommer till undsättning. Amen. Tack gode Gud för brandstation och räddningsväsen och ambulans och allting. Kanske det vi ska vara som församling. En räddningstjänst. Kanske på ett mer andligt plan. Också. Men det här med att gräva runt i trädgårdslandet så här och slå bort jord. Det kanske är lite det vi ska göra som församlingar med våran verksamhet. Vi har satt en massa grejer på paus just nu. Vi har flyttat undan samlingar som vi hoppas kunna återuppta när den här perioden är över. Vi kanske behöver gå igenom mer och mer och mer och se vad är det vi ska spara. Finns det saker som vi behöver ta upp och titta och skaka bort jorden ur och se aj, här finns det saker som vi ska avsluta helt och hållet. Saker som tar tid och kraft från annat som vi borde hålla på med. Så får man se vad det är som ska sparas, vilken jord som ska samlas och behållas och vad som ska läggas på skottkärran och köras iväg. Ja, det finns nog paralleller. Man kan se bilder i allt. Allt man ser i naturen och på andra ställen också. Det går att dra paralleller till det kristna livet, till församlingslivet, till ja, vad det är att vara människa. Mm.